tjena. Eller man fick en sån där mattstrå in i köket. Nej, jag stod i bokhyllan mot väggen där. Inget brutet. Får jag se om du kan röra dig? Känns det okej? Ja, det känns okej. Bra! Nu i slutet så tycker jag att han var lite trött i slutet. Då var han lite för mycket större. I början när han var pigg så klarade han det riktigt bra. Och sen så hade vi fått ett antal fel och så gjorde vi lite saker som han inte var van vid. Då var det lite svårare. Så det tycker jag var helt normalt att han tyckte att det var lite svårare där. Men han går ju igång ganska mycket på bollen, tycker jag. Jag tycker den är bra, för han blir väldigt aktiv när han får bollen. Det blir väldigt liksom tryck och fart i allting. Det man skulle vilja var att han är lite snabbare och blir tidig efter bollen. Så det tycker jag vi ska klura på, så vi kan få honom och bli ännu mer liksom tidig efter den. För skulle du bara få honom lite mer tidig och lite mer liksom på efter belöningarna, så kommer du ha mycket jobb i träningen gratis. Där igen så har det blivit mycket, mycket bättre, men man ska klura på hur man kan få till det här. Han blir lite försiktig när det har blivit fel. Ja. Det är säkert två saker. Att om han tycker bollen är väldigt rolig och väldigt kul, så när du körde dina små störningar så hade du kommit på slut bollen också. Det är inte det lättaste. Nej. Men vad skulle hända ifall om han, jag vet inte om det är bra idé alls, men om han då tappar fokus eller gör fel och man har en medhjälpare i närheten kanske bakom dig och du bara sappar och hissar bollen dit, så medhjälparen får bollen istället. Så det blev väldigt tydligt liksom. Ja. Jag kände lite grann att jag lekte med den själv och letade med honom och tittade på. Ja, han blev lite hjälp om. Man skulle vilja att han säger fan jag vill ha den, men han säger inte. Utan han bara, mamma är du som ska ha den? Ja, det är helt okej. Okay. Ja, absolut. Så vi skulle behöva ha något som skulle vara ett bra redskap om han taggade igång lite till. Jag har haft när vi jobbade med att han skulle kunna sitta kvar och bara la sig, så hade jag leksaken kinga i handen, så la han sig ner, så tog jag bort den och sen så vände jag den och satte sig och så tappade han den igen. Så var han då? Jag kan hämta. Pratar du så hämtar jag. Men jag har min flaska här. Jag vet inte, men om det kan bli lite mer konkurrens om man har annan människa. Åh, fy bra formen, tack så mycket. Jag ska inte säga att man ska, som inte tar någon som helst låt ut som man kan. Och sen så blir det lite. Vi kan ju prova det en gång. Varför inte? För det kan vara kul att se vad som får honom. Vad som får igång honom. Ja, precis. Vi har kommit lite konkurrens mellan mig och honom. Det har inte funnits alls. Det är samma grej där vi tar det. Men med någon annan som man tar relation till, absolut. Ja. Om du gör sådana här, sådana godisövningar när vi pratar om att tävla om godis, kan du göra dem? Det blir ingen snabbgodistagning, då blir det lite mer. Ja, det blir jag. Jag ställer mig bakom. Jag är dålig på att kasta det borta. Ja. Jag tar lite större. Ja, det är riktigt. Ja. Ja.
gör vi?